2548, år 2005 skickades 2,2 miljarder SMS i Sverige. Det var många då, men kanske inte det jämfört med andra länder. År 2009 däremot var antalet 16 miljarder. Äh, jättestor ökning. Det var exponentiell ökning. Ange äh, en exponentiell funktion, y är lika med f av x som beskriver antalet skickade sms per år, x år efter 2005. Ska vi titta? Så har vi f av x är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Det är den som vi skulle titta, därför är det exponentiellt. E, vad blir det c? Är det 2,2 från början? Vad blir det a? Det vet inte vi. Vad blir det? X eh, Från 2005 till 2009, det är fyra år. Och vad blir det nytt värde då? Det är 16 miljarder. Och då dividerar man den med 2,2 så ser ni att den blev potensekvation istället. Så har vi 16. dividerar man 2,2, lika med 2, 2. Eller 8 dividerat med 1,1 om ni vill använda den. A ja, upphöjt till 4. Sen tar vi fjärde rutan ur av båda. Fjärde rutan ur. Så har vi A. Är Lika med 1,64. Så vår funktion nu ser ut så här. F av x är lika med 2,2 Multiplicera N och 64 upphöjt till X. Det är vår funktion. När vi då svara på B-frågan? Det är en B. Frågan är vilket år kommer antalet SMS att överstiga 500 miljarder om ökningen fortsätter i samma takt? Så man har f av x skulle större än 500 miljarder. Så här har vi F av x är 2,2 och det med 1,64 poäng till x. Här är större än 500 och då är det här är exponential eller olikhet kanske okay. heter den, inequality. Så tar man logaritmen till båda senare man kan dividera med 2,2 först. Så att den här blir 1. Så har vi 1,64 upphöjt till x. Är större än 500. Dividera med 2,2. Jag låter den vara sådär. Då tar vi log av båda. 1,64 upphöjt till x är större än log av 500 dividerat med 2,2. Jag skulle sätta in dem i parentes så att jag vet att den handlar om båda. Och sedan x skulle kunna gå ner, så har vi x log. 1,64 är större än log. 500 dividerat med 2,2 Så har vi dividerat med log, 1,64. Så dividerar vi båda också, en högerled med log, 1,64. Så får vi den här som är 1, då har vi bara x nu då, x är lika med. Nej, inte lika med. Större än större än fortfarande. Eh, vad blir det? Logg av 500. Dividerat med 2,2. Dvd med logg av 1,64. Lika med. 10, är större än 10,97. 10,97 år. Det vill säga 11 år. då. Så har vi, Fortsätter vi här under. här. Så har vi... X säger vi är 11. Så är svaret då. Vilket år är det? Så 2005 plus 11. 2016, det år när jag gjorde den här eh, videoklippet. då. 2016, december. Då skickar man ungefär 500, enligt modellen, då, 500 miljarder. Men jag tvekar inte. Jag det. Därför att <laughs> om vi är 5 miljoner 5 miljoner. Är 5 miljoner som sms här? Flitigt alltså. Om man är 5 miljoner, ska vi ska visa min, min skärm också. Om jag skulle visa min skärm och vi har 500 miljoner. 100. Kanske kan. Miljarder menar jag gånger 10 upphöjt till 9. att med 10 gånger 10 upphöjt till 6. Om vi är 10 miljoner i Sverige så skulle jag kunna säga att varje dag, äh hela året. Varje person på ett år skickar 50 000. Det vill säga varje dag, det där med 365. Per person vi pratar om nu, 136 varje dag sms. E, Dividerat med e, 24 då. Om man vill uh, smsa 24 timmar om dygnet. Varje timme är 5. Den här som jag gått igenom nu har någonting att göra med c varför jag går igenom. c hur länge tror du att funktionen kan gälla? Jo, det beror på hur flitig man är. Det är en bok som de har använt 2012. Men då kanske tänker man om short messages system. Alltså man skriver någonting. Men jag vet att många ungdomar nu använder bara sådana emojis. Sen skickar den emojis, skickar den emojis, skickar den emojis, skickar den. Det tar inte så lång tid faktiskt. Men det är jag som smsar, det beror på. Jag smsar. Då kommer hela ord. Jag skriver hela ord. Så det beror på. Eh, jag kan inte... Ja. Oh. Eh, fem personer. Oh, vi, vi kan väl titta en gång till. Om vi har samma sak då. 500. 10 upphöjt till 9. Eh, Dividerad med den här gången är vi inte 10 som sms. Vi säger hälften 5 gånger 10 upphöjt till 6. Vi tar 8 då miljoner. Så att 8 miljoner som sms. Det betyder att vi sms.ar 60 2500 sms per person per år. Dividerat med 365. Så en person sms är 175 per dag. Om vi säger att vår vakendag är 12 timmar så det behöver vi dividera med 12. Så det är 14 sms per timme. Jag vet inte som jag sa. Det beror på. Hur sms är man? Men om man följer vad ärendbok säger. Så ska vara. De ser så här, jag vet inte varifrån kommer deras tanke kommer. 2548 ser som så här. Eh, till exempel år 2012, alltså mindre än 2016 som vi har räknat. Eh, eller tidigare inte mindre. Enligt funktioner är antalet skickade sms, sms cirka 70 miljarder år 2012. Det betyder att genomsnitt på cirka 20 sms per person och dag. Ja. Det här är, det beror på vilken uh, verklighet man har. Jag har en annan ver verklighet så kanske för mig är 2012 som en lagom. Ungdomarna kanske finns en annan verklighet så kanske 2016 är lagom.